What is up, PowerGames? Sjukt spännande svenskt indiespel. Victoria Sade, what is this? Det här är Rymdresa som jag ska spela. Och det här är en snabb titt på PowerGames. Yes. Så jag börjar med att gå in och välja ett skepp här. Och sen, det är tre kapitel. Men jag tänkte att jag visar lite utav det första kapitlet. Ja. Visst hade jag rätt i det jag sa, att det här är ett svenskutvecklat indieliv? Ja, det är det. Mycket spännande. Vad kommer det ifrån, vet du det? I början när man startar det här spelet så står det vilka skaparna är. Ah. Och jag, som jag har fått för mig, så är det bara två stycken som har gjort det här spelet. Nu så visar jag lite hur det ser ut med inventory och statsen och sådär. Så spännande. Så här är mitt skepp. Och så under tiden du roamar runt i rymden så kan du plocka upp massa grejer, typ som nya motorer och ny aura och ny sköld och sådär, som du kan sätta på ditt skepp, som gör att den kan bli snabbare eller att den håller längre och sådär. Och sen här är mission, och då har du ett main quest, och då står det att vi ska hitta nya signaler eller ja, vad heter det? Signal locations liksom. Ja, exakt. Och sen lite, ja, som du ser här så är det massor med... Det är sjukt mycket att göra. Ja, alltså, fast questen är mer, just det, researchen. Här är ju... Okej, när den tickar ner. Ja, det är bara en timer typ. Så är det mycket spel. XCOM var det första jag kom att tänka på som jobbar på samma sätt. Att man väljer en research och så jobbar den emot den över tid liksom. Ja, men mission, de här missions är inte typ vad ska man säga, samla, det är mer som achievements kan man säga. Okej. Okay. Så det här är liksom spelet, det är space exploration liksom. Ja, du är det här skeppet och du kan ha olika skepp som du låser upp. Det är skeppet. Åh, spindel typ. Okej, det är station som du kan gå i land på. Ja, det är olika. Här du ser att jag fick space point och resources. Resources är längst ner som tickar neråt. Ja, och det kan man säga är livet. Och när du har slut på resources, då kan du inte resa mer. Så det är alltid... Ja, vänta, jag ska bara ta den här. Ja. Okej, där fick du resources. Mm, och där plockar jag upp. Och det var första, det här är mitt quest, att jag ska hitta de här signalerna. Okej. Du ser de här stenarna som flyger runt. Ja. Allt med röd kontur ska man passa sig för. Okej. Hur fan vet du vart du ska då? Känns som att ser, du bara flyger på måfå. Nej, du ser ju att det finns en pil. Ja, där ja. Mm. Ser ut som ett pappersflygplan typ. Exakt. Mm. Där är dit jag ska ta mig. Ja. Man kan ju roama fritt om man vill. Fast det här är ju main questet. Okej. Om man säger så. Och nu så plockar jag upp massa stjärnor som genererar i space points. Och för space points så kan du köpa olika rymdskepp. Det som är lite klurigt är att om du inte klarar ett uppdrag utan dina resources tar slut, då sparas inte skeppet, utan du köper ett nytt skepp. Så om du inte har några resources eller space points när du startar spelet, då får du spela. Oj. Continuing sending data, but I fear the signals are getting weaker for each day. Då får du ju spela med det första skeppet som inte är jättebra. Det jag spelar med nu. Det är ingen game over, utan det finns alltid ett skepp man kan använda liksom. Ja, snyggt. Och de här loggarna som kommer. Ja. Det är typ som en dagbok av piloten. Okay. Den piloten man faktiskt själv spelar som. Mm. Och nu kommer jag till andra signalen. Fan vad mysigt det är. Man liksom driver runt så här och bara liksom slutför små delmål hela tiden. Det påminner lite om första stadiet i spårspelet. Det tycker jag, det är den bästa delen av spår. Ja, det tycker jag när man ska hitta planet liksom. Mm. Man bara flyter runt. Det är det bästa med spår. Det tycker jag verkligen är det bästa momentet i spår. Just hitta planeten liksom. Det är rätt rolig fysik i spelet i och med att ditt skepp flyter runt hela tiden.
Ja. Så du kan aldrig stå still. Nej, men så är det väl i rymden. Ja, och det är ju typ om det kommer en sån här sten mot dig, ja, så måste du gasa åt andra hållet. Du kan liksom inte stanna. Nej, just det. Du måste bara väja runt den. Liksom. Och vissa planeter som man åker förbi har en dragningskraft. Så då kan ditt skepp sugas in i det. Så man måste vara jävligt försiktig, liksom, inte bara gasa på. Nej, exakt. Och det lärde jag mig efter några omgångar då jag hade dött. För det, att... det är ingen combat inblandad, va? Inte i kapitel 1. Ja, men senare. Som du såg så hade jag inte spelat klart det sista kapitlet. Right. Kanske kommer någonting. Ja, kanske. Men... vad skulle jag säga? Jo, så att... du vill ju inte bara gasa på. Nej. För att du ser att det dyker upp lite röda stjärnor och lite stenar överallt. Och det är så oberäkneligt. Man kan liksom inte förutspå vart det kommer. Nej. Så om du kommer i full fart så kan du inte stanna skeppet. Så man måste ha lite det här, ska jag säga, ett slow tempo genom spelet. Mm. Och det tycker jag är rätt mysigt med spelet, i och med att då lär man sig uppskatta... men grafiken och musiken och allt sånt där. Ja. Så det är mer ett mysspel. Och sen så... där sa du nog. Det är verkligen ingenting man ska stressa igenom det här. Man vill ju verkligen ta sin tid och utforska och slutföra alla de här delmomenten. Och verkligen bara uppleva spelet. Liksom hitta alla de här grejerna. Ja, och jag älskar ju att det är lite sån här retrokänsla över spelet. Det grafiska tycker jag är supermysigt. Vid vissa tillfällen så tycker jag att spelet påminner väldigt mycket om den här filmen Moon. Just den här när man får de här loggarna från piloten som berättar hur ensamheten tär på honom och sådär. Ja, just det. Det finns ju ett uppdrag där man ska hitta alla de här loggarna. Och det gör man ju genom att åka till olika delar av rymden. Mm. Men annars är det ju bara att man flyter runt i en evighet. Och bara... bara myser. Det är vad jag gör just nu i alla fall. Ja. Men intressant koncept. Det är två svenska individer som heter oss där. Så vi måste ta reda på vad det här är för filurar. Ja, ifall det är ny. Jag kommer ju antagligen skriva någonting om det här. Ja. När jag har klarat spelet. Hemskt gärna. Kan man få tag på det nu eller? Nej, det tror jag inte. Det är inte helt släppt än alltså. Nej, det är ju Daniel Gren som har fixat det här. Okej, det var ju snällt av dem. Vi får helt enkelt hålla folk uppdaterade sen då. Om kommer någon liten recension från dig, Sade, så ser vi till att ha med all information om var, hur och när man får tag på spelet för de som vill ge sig in i det själv. Ja, nu så är jag snart klar med första kapitlet, så jag tänkte jag stannar här, så om ni är sugna på det så kan ni ju få spela klart det själva. Tack för den titeln, Victoria Sade. Ja, tack själv. Rymdresa, snart mer av det här på powergamer.se.